Ni spelar på Lotto. I spelet ska man välja sju av talen 1 till 35. Talen slumpas fram vid dragningen. När tre tal har slumpats fram har hon två rätt. Hur stor är sannolikheten för att detta ska ske? Okej. Jag skulle kunna rita den, men det är lite för mycket att rita. Så jag tänker bara är att du har tre möjligheter. Antingen du har den här möjligheten att du får, eller hon får rätt och sen fel. Det finns också en annan möjlighet att det är rätt och sen fel och sen rätt igen. Och den tredje möjligheten är ju fel på första talet då och sen rätt på de två sista. Okej. Och vinstlotten är ju 7 av 35. Och nit säger vi är ju 28 35-delar. Okej, om vi skulle titta på den första sannolikheten då så har vi rätt och sen rätt igen och sen fel. Så att här är det 7 35-delar och är det 6 34-delar därför att vi har tagit en redan. Och sen det blir fel så har vi 28 33-delar. Okej, så ungefär så allting då. Så jag hoppas att ni hänger med om jag säger så här nu. Att vi har 7 35-delar multiplicera med 6 34 multiplicera med 28 33. Addera med rätt först. Vi börjar med 7 35 och sen fel. Då har vi 28 34 och sen har vi 6 33. Addera med fel först så har vi 28 35-delar. Multiplicera med rätt nu 7 34 multiplicera med 6 33-delar. Om ni tittar på täljarna så har jag tre stycken lika, så har jag tre stycken 6 med 7 först. Vi börjar med 7. 7 multiplicerar med 6 multiplicerar med 28 genom 35 gånger 34 gånger 33. Jag sätter den i parentes så att det blir lättare att se. Man kan förenkla helt enkelt så att det blir lättare att skriva på miniräknare. Men om ni vill inte det så låt den vara. Men jag skulle göra så här. 7 och 35 är ju, om jag dividerar 7 med 7, då blir det 1. 35 med 7, det är 5. Okej. Och sen jag har 3 där uppe. Så 3 och 33. Om jag ska dividera 3 med 3, då får jag 1. Får jag 11 här. Och sen har jag också 6 och 34. Så om jag skulle förkorta den här med 2, eller dividera med 2, så får jag 3. Och då har jag här 17. Jag tror jag har inget mer att göra. Förkorta. Så egentligen om jag skulle renskriva den så 3 multiplicerar med 28 dividerar med 5 multiplicerar med 17 multiplicerar med 11. Så att i min räknare nu så har jag 3 multiplicerar med 28 i parentes där då, dividera med 5 multiplicera med 17 multiplicera med 11.
Och då får jag 0,0898. Så det är ju cirka. Det gick inte. Cirka 0,09 eller 9%. Okej, det nästa nu då. När hon har 2 rätt av 3, hur stor är sannolikheten att hon får 6 rätt på sin lottorad? Så har du då har du bara 5 kvar nu då. 5 av, vad har vi nu? 33. Vi slutade med 33, då har vi 32. Det är det fjärde. Det är tredje. Fjärde är ju 4 genom 31. Och sen 3 genom 30. Då har hon 5 rätt nu då. Därför hon hade rätt redan 2 innan. Och det är 2 tjugoniondelar delar. Förenklar vi det kanske det lättare. Den här är ju 1 och sen 10. Och sen kan vi göra också 2 med 32. Så är det 16. Och det är ju 1. Då är det lättare att göra. Jag grönskriver 5 multiplicerar med 4 genom. Ah, det finns ju också 4 där. Jag tar bort 4 igen. Jag såg inte 4. Så att ni blir inte blir förvirrad. 4, om jag dividerar 4 med 4 så får jag 1 och 16 med 4 så får jag 4. Nu har vi. Ja, ah, finns det också. Om jag dividerar 5 med 5 då får jag 1 och 10 med 5 då får jag 2. Då suddar jag där det som jag har gjort. Då den här är bara. Den vill inte. Nej. Då så. Så i täljaren, jag har bara en kvar. Men i nämnaren så har jag 4 multiplicerat med 31, multiplicerat med 2, multiplicerat med 29. Så att. Om jag skulle ta min räknare nu så har jag 1 dividera med. Så skriver jag 4 multiplicerar med 31 multiplicerar med 2 multiplicerar med 29. Då står där att jag har 1,4 multiplicerar med 10 och upphöjt till negativ 4. Det betyder att jag ska flytta kommatecken 4 gånger. Så har jag 1,4. 1, 2, 3, 4. Så har jag 0,3 nollor. 14. Om det är i procent så multiplicerar jag det med 100. Så får jag 0,014%. Väldigt liten chans. Vill jag använda promille därför att kanske det är lättare för mig att förstå hur liten är det. Så multiplicerar jag det här med 1000. Om du vill göra det i procent, då multiplicerar du med 100%. Vill du göra med promille, då multiplicerar du den här med 1000 promille. Så flyttar vi kammatecken 3 gånger så har vi 0,14 promille. Med 2 nollor där då. Därför det är promille vi pratar om. Väldigt liten chans att få 6 rätt.